Lisa Dahlqvist, det jäkla firande det har varit här nu, både före och rejält efter matchen. Hur känns det? Men det är kul. Det är som att åka på en segerturné liksom. Vad säger du om matchen då? Ja, vi spelar hyfsat bra i perioder. Men har lite svårt i passningsspelet, spelar lite svårt, får lite studsiga bollar till varandra, blir lite trångt ibland, men vi jobbar ju på lite nytt spel, så att, då får man väl räkna med det. Ni är klara för EM nu, men det är en match som återstår i gruppen mot Danmark. Hur ska ni mobilisera om nu, eller behöver ni ens göra det? Nej, alltså det blir väldigt kul nu att få möta ett bra lag och utan att behöva tänka på att vi måste vinna. Och just när vi har lite nytt spelsystem och nytt tänk så är det ju väldigt kul att få möta ett väldigt bra lag och testa det på. Vilken gång i ordningen är det som ni börjar med något nytt spel och nytt tänk? Ja, jag vet inte. Är vi fjärde eller någonting? Men 2-1, första målet också insläppt. Lite surt eller bryr man sig ens om det? Jo, den bryr vi oss om och det är jättetråkigt. Det var inte alls som vi hade tänkt utan vi ville behålla den där nollan. Men stort grattis, EM. Och lite tufft motstånd behöver ni väl nu när ni ska varva upp inför mästerskapet? Ja, precis. Vi behöver bättre motstånd så att vi är bättre själva. Tack.